Det gamla bondesverige hade sin syn på vargen helt klar. Ett hotfullt odjur som bara väntade på sin chans att äta upp gårdens djur. Så blev den också utrotad. Idag är vargen tillbaka. Istället är bonden utrotningshotad i skogsbygderna. Men bondesveriges syn på vargen lever kvar. Med varg i skogen blir allting på allvar. Blod och kadaver följer i dess spår. Vargen står i särklass bland våra rovdjur. Stark, smart och skicklig. Men känslorna kan svalla även när det inte hänt särskilt mycket. Det här är Åtorp i sydvästra Närke. Vi som bor här, vi anser ju att vargen hör inte hemma i ett odlingslandskap. Där vi har djur, går på bete och sånt, utan den är ju ett vildmarksdjur och den ska ju finnas i vildmarken och inte inne bland bebyggelsen. Det är ju alltid ett orosmoment. Vad har hänt när man kommer ut på morgonen? Har vargen varit här? Är det någon kalv utanför som är borta eller så? Det där ligger ju gnager hela tiden. Det är lite fegt. Jag tycker det är fegt av myndigheter och bemöta oss med att klappa oss lite på axeln och säga att det ordnar sig och om ett år har ni glömt det här att ni är oroliga. Det är ju inte fallet. Vi har ju fortfarande kontakt med vargarna. I samma vargrevir på andra sidan skogen ligger Hasselfors, en bruksort. Här väcker vargen inte alls lika heta känslor. I motvikt till de här bekymren har jag upplevelserna när jag möter vargen. Och de, om man är en sann naturvän som jag tycker nog att det är, så är ju de så stora så att det överväger. Åtorp och Hasselfors ligger båda inom Sveriges sydligaste vargrevir, Hasselforsreviret. En grupp spårare följer vargarna åt forskarna på Grimsö forskningsstation. De samlas regelbundet hos Sven-Olof Svensson i Degerfors. Det går jävla dåligt att gå den. Det är faktiskt sant. Det är hopplöst alltså i mörker. Fullständigt alltså. Normalt så kan du göra väldigt mycket nattetid och både med ficklampa och månljus och bilar då, men där kvittar var några. Sen får ingen skärpa i den här snön. Det blir ingen skärpa på spåren alltså. En missar hela tiden, så det är ingen idé att börja för 8. Hon är tandsköterska. Han jobbar på Bofors i Karlskoga. All ledig tid ägnar de åt vargarna. Än så länge saknar Hasselfors-flocken radiosändare. Det gäller att hela tiden leta reda på färska spår. Samma morgon är det harjakt utanför Hasselfors. Karl-Henrik Larsson är ute med sin stövare Linus. Jag är jämt lite rädd när jag släpper min hund i dessa vargmarker. Det blir en känsla av att får jag se min hund i livet. Det här är vad Karl-Henrik inte vill uppleva. Varje år angrips ett tiotal hundar under jakt av varg. Drygt hälften dödas.
Jag är ingen varghatare. Men det får inte bli för mycket av det. Vi hade ett tiotal vargar här förut och då var jag lite byxigt. Historien började 1995 då en nyfiken varghona dök upp i trakten. Hon fick heta Hasselfors-tiken efter det gamla bruket. Hon var inte alls säkert ovälkommen. Hon var ju så trivsam när hon kom. Man såg att hon sökte sällskap, för hon var valp då. Hon gjorde entré på ett väldigt förståndigt sätt. Handelsman i Hasselfors vädrade möjligheter. Du säljer bra den här. Jag säljer bra, ja. Vi kommer långa vägar. Det var en i våran från Åker från Dalar. Jag tror jag hade kvar det. Vi kom. Du köper varje. Han har talat om det här, sa han. Vintern 99-2000 löpte vargspåren parvis genom skogen. Nu hade man ett så kallat alfapar som hävdade revir i trakten. Och vargens närvaro blev mer och mer påtaglig. Den ensamma tiken hade mest levt på rådjur. Nu blev älgkadaver en ganska vanlig syn i Hasselfors skogarna. Det vore synd att säga att den här utvecklingen uppskattades i Åtorp. För mig är det inget positivt. Absolut ingenting. Jag har inte alls den här kicken att det skulle vara wow, att tänka att få bo här i Vargaland. De tillför ingenting. Man kan inte äta dem. Päls får man inte heller bära. Alltså, du har ingen nytta av dem. Våra förfäder har ju en gång utrotat vargen. De ansåg väl vargen vara ett skadedjur. Där vi bor och verkar här nere, där ska vi absolut inte ha vargen. I Hasselfors var det ett antal människor som var ganska vänligt sinnade som tog emot honom. Däremot i Åtorp, det var ju risken för att något skulle kunna gå illa mycket större. Så man måste ju ha en förståelse för att det blir skillnad i mottagandet. Sen kan det ju vara så, nu vill jag inte påstå att det blir så i Åtorp, men någon en enskild person som kan ha agg till vargen som framträder och tar kommandot, och då blir det ju riktigt illa. Bönderna i Åtorp tyckte snarare att det var den varga tid som kommer. De var säkra på att paret skulle få valpar och de fick rätt. Hur stor kull paret fick visste ingen. Vargar lever mycket undanskymt på sommaren och ingen av dem hade ju radiosändare. Men vargarna gjorde sig påminda ändå. Valpar behöver mycket mat och när hanen måste jaga ensam lockas han av enkla byten. Sommaren 2000 inträffar 4 vargangrepp på får i reviret. Och när hösten kommer visar det sig att flocken består av hela 9 vargar. Vargmotståndarna i Åtorp organiserar sig. En protestlista till riksdagen fylls snabbt med namn. Ett sätt att väcka opinion. Det är bara en lista här. Det finns ju fler i samhället. Länsstyrelsen får kritik för dålig information och kallar till ett möte i Åtorp. Bygdegården rymmer 150, det kommer över 300 och vargen slår Snoddas gamla publikrekord. Här i Åtorp så har vi faktiskt från att ha haft en varg nu i år fått 9 stycken vargar. Åtorpsmötet följs snart av ännu ett, den här gången i Laxå. Jag tycker att det är synd att vi inte har lärt oss något av historien. Jag tycker för min del att vargen han är den skogarnas Saddam Hussein. De här helikopterspaningarna som pågår nu då, de kostar 6 000 kronor i timmen.
Så det vet ni, mötesdeltagare. De kostar 6000 kronor i timmen. Jag håller med en talare i Åtar som sa att det är bättre att lägga de pengarna på sjukvården. I den uppjagade stämningen växer rädslan för att skolbarnen ska bli angripna. Några föräldrar övertalar skolbussen att göra en extra runda och plocka upp barnen närmare hemmet. Och i Degerfors kommun föreslår Centern vargsäkra busskurer. Den sista vargen i trakten sköts för 150 år sedan vid torpet Grönsjön, som idag är vargvännen Sten-Ove Petterssons jaktstuga och ett favorittillhåll för vargarna. De passerar här och är här synnerligen ofta. Vargen är ju inte farlig, men har liksom i folkmun blivit det. Och det är ju århundraden tillbaka. Och det är ju klart att på den tiden när vi tog bort, eller innan vi tog bort vargen, när torparen här vid Grönsjön miste sin ko, barnen svalt, det var ju fråga om liv eller död. Fortfarande har ingen av Hasselforsvargarna radiosändare. Om de blev märkta skulle folk kunna ringa en vargtelefon och få veta var flocken senast pejlats. Och då kunde jägarna släppa sina hundar någon annanstans i skogen. Innan de är märkta finns bara spåren i snön att gå på. Och det här ser du var klockan 14.30. De var där redan tre. Ja. Och de ser att det finns spår. Ja. Att i korsen markerar de som 17. Ja. Och det hade de gjort i det korset. 1, 2, 3. Personligen så tror jag ju faktiskt att de är 5. 1, 2, 3, 4. Nej, de är nog 5. Ska det bli märkning av måste spårarna veta precis vad flocken är. Innan dess är det ingen idé att kalla på helikoptern. Men den 11 februari 2001 stämmer plötsligt allting. Först en tikvalp. Det kändes något stort faktiskt. Och se vargen ligga här. Sen får helikoptern fatt på vargparet ute på en myr. Först honan. Och sen den 49 kilo tunga hanen. Nu följer den vanliga proceduren med mätning och provtagning av vargarna. DNA från blodet berättar om vargarnas släktskap. Både hanen och honan visar sig härstamma från Hagfors i Värmland, fast från olika föräldrar. Tiken får ingen radiosändare. Man vill inte ta risken att någon tjuvpejlar henne till lyan. Men de andra får varsitt halsband med sändare. Här är det tikvalpen som också fått sitt nummer i öronen, 0103. Jobbet är klart och vargen har fått en spruta för att vakna upp. Hanen är på benen igen, men det tar en stund innan de får någon stadga. Tre vargar märkta. Det är en klar framgång. Men när forskarteamet är på väg tillbaka till Grimsö upptäcker de en fjärde medlem av flocken. Det är också en tikvalp, mycket mindre än den första. Vikten är bara 24 kilo. Hennes syster väger en halv gång så mycket, 33 kilo. I fortsättningen kommer spåren att kunna följa hennes och de andra vargarnas rörelser dag för dag, också under sommarhalvåret. Varg i skogen betyder mat också åt de som inte är lika skickliga jägare. Det vet korparna som blixtsnabbt är på plats när vargarna slagit ett byte. Den sjuka räven har alla skäl att närma sig vargarnas kadaver försiktigt. Men det ska visa sig att det är räven som bär på ett dödligt hot mot vargen.
Norra Värmland har haft varg i över 20 år. Det började vintern 78 då några erfarna jägare fick tips om misstänkt stora hundspår i skogen. Och jag såg att detta var ju alltså varg. Det var ingenting att diskutera. Och samtidigt som när vi stod och diskuterade på vägen så hörde vi kölper upp i berget. Så vi tog ju satte på oss skidorna och åkte dit och fann där en älgkalv som var helt uräten då. Det var bara skinn och lite benrester kvar. Snart avlöste vargmötena varann. Om mina farhågor blir verklighet måste jag söka att få tillstånd att avliva vargarna. För det gäller det ju om jag ska kunna fortsätta som jordbrukare här i Nordvärmland eller att vara arbetslös. Och sen när det gäller Naturvårdsverkets agerande i vissa frågor, då har jag personligen inte större förtroende med de skandaler som har gått genom tiderna. Så ni har ett rymligt samvete, mina herrar. Den ena vägen är att man inte gör någonting. Då kommer vargen av biologiska skäl att dö ut i den här regionen. Och den andra vägen är att man förser den här eller de här ensamma hannarna med någon hona. Anders Bjärvalls lite teoretiska utläggning gav näring åt rykten som har följt honom sedan dess. Då mötte vi alla de här reaktionerna som sen har blivit så välkända. Rädslan för varg, anklagelser om utplantering av varg naturligtvis och frågor om som rörde sig kring vad är det för vits med att hålla på och forska på de här djuren? Är det inte bättre att se till att vi blir av med dem som vi har blivit en gång i tiden? Den oroliga fårägaren Peter Olssons gård är hotell idag. Populärt bland bilfabrikanter som vill testa vinterkörning. I serveringen arbetar Annika Eriksson deltid. Hon är ättling till de finnar som en gång bröt mark i Nordvärmland. Hennes hemby Digerberget var traktens kornbod. Nu är jordbruksepoken över och Annika har kompletterat intäkterna med ett eget café. Om man ser på gammalkartor ifrån lagarskifte till exempel och ser all öppen mark som har funnits och var den kommer ifrån, för det var ju skog alltihop, så känns det nog mest vemodigt att allt slit var för ingenting egentligen. Kommer vargen in då som en sorts symbol för det här? Nu retirerar människan och skogen tar tillbaka. Ja. Ja, på ett vis kan det nog se det så. Naturen tar tillbaka. Jag tyckte nog det var spännande först. Och vart nog ganska förvånad. Att det helt plötsligt dyker upp varg. Och då kom ju det här med att någon har sett en bil och det är nog utplanterat. Ja, jag vet inte riktigt vad man ska tro om det. Gerald Berg tror absolut inte på någon utplantering. Det har funnits varje här på skandinaviska halvön i all tid. Jag har ju en säker källa uppe i Trysil. Jag var upp till en farbror där 1973. Och han bekräftade då att han såg tre stycken som var inne i hans fårhage. Och det var ingen tvekan om, men det var sanning. 83 föddes första kullen i Värmland. Från 1990 blev de allt fler. Riksdagens etappmål är 20 svenska föryngringar per år. Att det blir barmark gör inte vargspårarna någonting den här våren. Nu kan de hålla reda på vargarna ändå. Vi är inte säkra på att vi har alla valparna kvar som det ser ut nu. Men de flesta av dem tror ju oss i alla fall kvar. Det här är den första tikvalpen som märktes. Nummer 1103 utav de fyra som märktes här nere. Eller rättare sagt tre utav dem som fick band med sändare. Man kan misstänka att du tycker att det här är roligt. Naturligtvis, annars. Det är ju ett sätt att leva. Jag börjar på kalva här nu, så det är väl hälften ungefär kalvat då. Är du rädd för att de här kalvarna ska bli angripna?
Oron finns ju alltid då. Och är oturen framme så är det ju mina kalvar som de tar då. Vargen är Stockholms övergrepp på landsbygden, tycker många. Vänta bara tills 08:orna själva får känna på den. I maj 2001 hände just det. En varg travar i natten genom stan, över Västerbron och vidare norrut, utan att panik bryter ut. Polisen eskorterar, men mest för vargens egen skull. Nu finns det nya ungar i vargreviren. De behöver mycket mat samtidigt som tamdjuren släpps ut på bete. Och i Hasselforsreviret saknar de flesta fårhagar vargsäkra stängsel. Naturskyddsföreningen är orolig och kallar till ett möte. Ja, nu är det ju stor risk för varg. Jag har ju vid många nätter haft varg gått runt det här där det inte har släppt ut fåren här. Men när länsstyrelsen skrev till 12 fårägare och erbjöd hjälp med stängsel kom det bara svar från 4. Man hade ju haft varg, en ensam varg i 4 år och lärt sig att det var inte så farligt med varg. Det var liksom neddämpat idag. I Åtorp har vargarna sjunkit undan lite. Tidningarnas löpsedlar ägnas ett ämne lika viktigt för vargar som för oss, att skaffa en partner. Och en ung hanvarg är beredd att gå långt. Get your motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. In whatever comes our way. Yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of your guns at once and explode into space. We were born, born to be wild. We can climb so high. I never wanna die. Born to be wild. Det har blivit midsommar i Hasselforsreviret. Sven-Olof och Anita trotsar myggen för att se var vargarna befinner sig. Ja, det skulle man ju vilja se hanen och honan med valparna då förstås. Nej, jag verkar inte få signal i alla fall, som jag hör. Det senaste nytt är att igår hittade vi inte den minsta tikvalpen, men vi tror väl ändå att den finns kvar i området, så är det den som jag kör kring nu för att hitta här ikväll. Men det är något i signalerna som inte stämmer. Föräldraparets rörelse följer inte heller mönstret. Så här års flyttar vargfamiljerna från lyan till särskilda mötesplatser, ofta lite högt belägna, där valparna får hålla till under sommaren. Men i år är bilden en annan. Vad är det som händer i skogen? Det grymma svaret ska snart komma. I slutet av augusti 2001 får forskarna tips om en varg som uppträder konstigt i byn Kinkhyttan ett par mil väster om Örebro. Vargen har bott i 2 veckor under Arthur Anderssons trappa och ätit hans kattmat. Nej, det var ju ljus på dagen han kom. Signalerna bekräftar att det är den saknade ungtiken. Plågad av skabb har hon sökt sig till gården. Vargen låg här. Han låg still. Jaså, han är där ute. Han flyttas. Vi har dragit ut den hit nu. Ja. Han låg där inne. Gjorde han det? Ja, visst. Ja.
Vargtik, det är hona. Kona. Ett år gammal. Ja. Men du bryr dig inte så mycket. Ja, det är det. Jag är ingen jäger, så jag gör detsamma, men det är djur. Ja, just det. Ja. För den pinade skabbvargen är allt över. För flocken har det bara börjat. Men än finns det vargar kvar och än finns det fårhagar utan säkra elstängsel. Natten till den 2 september går vargarna in i en stor beteshage på Bålby gård utanför Hasselfors. Kor och kalvar lämnas i fred, 27 får blir rivna. Men den häftiga reaktionen uteblir. Det hände ju i Hasselfors. Dagarna efter får hela den stora hagen vargsäkert elstängsel med länsstyrelsens hjälp. Sommaren 2001 övergår i höst. Frågan är hur utbredd skabben är i Hasselforsflocken. När Sven-Olof en septemberkväll möter en av årsvalparna ser den alldeles frisk ut. Men sjukdomen är inte borta. Det var den 19 oktober på morgon. Då går jag ut med min hund. Helt plötsligt tittar jag till. Där låg det en varg. Jag gick några steg närmare och tittade och fick se att han var hårt skabbangripen. Karl-Henrik gick hem efter bössan. När han kom tillbaka låg vargen kvar. Skabbkvalstren hade förvandlat pälsen till läder. Och då förkortade jag lidandet. Men det var fruktansvärt att titta på den vargen. Han var utmärglad. Vintern kommer med ännu ett skabbfall. Den här gången är offret den tikvalp som sövdes först vid märkningen vintern före. I fullt dagsljus kom hon gående genom byn Sirbo utanför Åtorp och kröp in i en silo. Jag såg ju på en gång att det var ju ingenting annat än avlivade vargen, så jag tog bössan och laddade och sköt den. Alla döda vargar lämnas till Statens veterinärmedicinska anstalt, SVA, i Uppsala. Kontrasten är total mot hur vargen såg ut vid märkningen. Jag tror det var bedrövligt. Det är en fruktansvärd klåda. Och sen försöka skaffa sig mat på det då. När vargspårarna samlas 10 dagar senare är tonen fundersam. Ja, vi hade ju markeringen, normala markeringen fram till före nyår. Runt 28, 29 du hade december. Du hade julhelgen? Ja, hade du det? Då hade vi. Och sen runt nyår någonstans, då har det hänt någonting på beteendet. Då. När de har varit nere kring Finnevoja så har vi fått någon annan typ av markeringar. Och ja, de har nästan rört sig lite konstigt med. Och det är nästan inga markering. Nu är det högsäsong för harjakten. Men vargflocken i Glasskogen i västra Värmland saknar sändare. Där har jägarna ingen vargtelefon att ringa. När Kjell åkte på morgon så sa jag det. Bör inte vargra tar de ana. Vi blev väldigt förskräckta. Både jag och kompisen så vi skrek och brålade dessa vargar så att vi skulle vända och inte angripa hunden. Jag fick inte veta förrän Kjell kom in. Han kom hem 11:00 och så fort brukar han ju aldrig komma ifrån skogen. Och när tiken passerade mig och sprang över fram till jaktkompisen så jag såg att hon hade klarat sig från vargen, så tittade jag upp och då var vargen bara 5 meter från mig. Och upptäckte mig och vände och försvann i samma riktning som de andra tre alltså. 4 dagar efter angreppet är Diana lite matt men på benen. Hon slapp undan med några bett och snart ska stygn tas bort. Kunde vi få alla vargen märkte i alla fall alfaparet så skulle vi kunna få reda på var de befinner sig för varje gång vi ska ut och jaga. Här är vargarna som angrep Kjells hund, filmade av en naturfotograf från Årjäng. Efter bara 14 dagar blir Kjell Kärning bönhörd. Glasskogsflocken ska märkas.
Den nyckfulla vintern jäckar förhoppningarna om en ny märkning i Hasselforsreviret. På nyåret är det bara hanen kvar med sändare. Hur ser han ut efter skabbens härningar? Han har blivit svårare och svårare att hitta. Anita hör heller inga signaler från bilens takantenn. Nej, ingenting. Är vargen borta? Nej, det tror jag inte. Här finns allt. Folkets hus i Laxå. Innanför fönstren pågår jaktvårdskretsens årsmöte. Vice ordföranden har lett arbetet med Jägareförbundets nya rovdjurspolicy. En ganska stor del av medlemskåren accepterar att alla de här fyra rovdjuren, lo, järv, björn och varg, ska finnas i den svenska fauna. Jag menar, ni måste ju ta reda på vad vi tycker innan... Det är gjort. Ja. Jag har kanske inte frågat dig, men gjorde jag nu då? Det har gjorts så många undersökningar på det här, både enkätundersökningar, det gjordes i... ungefär vid den här tiden förra året. Vänta lite, ska jag berätta för dig. Den största opinionsundersökningen som någonsin gjorde i Sverige om rovdjur. Så nog är jägarkåren fråga. Jag tycker inte om varg. Jag tror jag vet inte. Ingen som tycker om varg. Nej, men vad tycker du att vi ska göra då? Det är inte en fråga om ja eller nej till varg. Nej. Och jag tycker att ni ska, verkligen, ni två som har pratat sist. Ni ska tänka er för mycket noga. Alltså för att vi måste behålla oss kvar på spelplanen. Då säljs 200 000 jägare utan något som helst inflytande. Morgonen den 6 mars är inte rolig på vägarna. Men Sven-Olof har ett uppdrag att utföra. Dystra resan några gånger nu? Ja, det är ju femte vargen som vi kör upp till SBA. Då hade ju väldiga problem att bara ta sig fram. Då ser de ju då även märkningen och inga hår på huvudet och inga hår på benen och ingen svans. Och... och lägger sig här borta på dikeskanten. Jag är nästan på väg förbi här när hon plötsligt reser sig upp här då. På då, ja, 12 meter ungefär har vi ju stigat upp till. Och då har jag liksom tagit beslutet redan, så då skjuter jag på en gång. Det är den gamla tiken som till slut också fallit offer för skabben. Och flocken är slagen i spillror. En del känner sorg, andra tycker att det våras. Nu är det inte så gott om varg tydligen längre, men det finns ju fortfarande ett par, tre stycken på vad man tror då. Mm. Och är oturen framme så är det ju mina kalvar som de tar då. Jag brukar vara ute varje kväll och äta lite grann på vallen eller vid buskar där uppe och kommer rätt så punktligt då. Vargarna har inte tagit alla älgar tydligen? Nej, det har de inte. Det har ju minskat på vargen, så ökar på älgen istället då. Mm. Det blir väl någon slags balans där. Men vad händer om det blir riktigt ont om älg? Bytet som varg och människa konkurrerar om. Under vintern 2002 har en ny stor vargflock upptäckts i Gästrikland. I ett område där Stora Enso just fått jägarna att ta ner älgstammen för skogsskadornas skull. I Åmot nära Ockelbo har jaktlagen fått besked om höstens älgtilldelning, och den är mager. Ivan Olsson har jagat älg i precis 50 år. Han upplevde älgexplosionen för 20 år sedan. Vi sköt väl vi säger mellan 70-80 älgar sköt. 74 vet jag, vi sköt ett år. Vi hade tilldelning på bortåt 90. Och idag, eller till hösten? Ja, det är två kalvar och en tjur har vi då. Att vara vargvän i en bygd där älgjakten hotas har sina sidor.
Gullan Holst jobbar med turism. Att åka hundspann i vargarnas skog är ett av dragplåstren. När hon hade talat väl om vargen på lokalradion lämnade någon ett tydligt budskap. På natten så var det någon som hade varit skjutit i den här skylten. 3 skott. Det var nog någon som ville tala om att du ska tiga. Men det kan jag ju inte göra, utan vargen är en tillgång för oss. I Hasselforsreviret fortsätter Sven-Olof och Anita att följa varghanens rörelser under våren. Men det är inte samma aktivitet i skogen. Det är alldeles tyst nu. Ja. Ingen signal hörs. Och det har vi inte hört för resan hit heller när vi har kört igenom området. Det känns ju lite... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Lite fattigt. Det gör det. Det är den 30 maj 2002 och vargmöte i Ockelbo sporthall efter känt mönster. För ett år sedan lite drygt så fanns det 2 vargar i Åmot och 2 vargar i Furulo. Sen fick de vargarna tillsammans 14 valpar så att det blev 18 vargar istället för 4. Vi har fred i skogarna med rovdjur i 200 år i det närmaste. Och nu ska ni förstöra det vackraste vi har, alla man fredde. Men vi pratar här så föder de en varsin kull till. Det är väldigt roligt att ha säg 10-12. Så då har vi 30 vargar till. Varför kan de inte få vara i städerna? Tätorten? Varför ska vi behöva dras med dem i glesbygden bara för? Jag har det förändrats från 4 vargar till 30 på drygt ett år. Så det vet vi. Det behöver jag aldrig diskutera. Här i Åkerbo, den har varit en av de största föryngringarna vi har haft i Skandinavien. Där kom det ut hela 8 valpar, men vi har också flockar som bara har lyckats få fram 1 valp, eller till och med ingen alls. Men i medeltal så ligger det på 4. Ja, jag heter Sune Pettersson och är fäbodbrukare här i Åkerbo. Och jag är väldigt förvånad, varför måste vi precis ha vargen här, det är fäbodlivet? Ja, fäbobruket med sina betande djur på skogen gör konflikten ännu svårare. Och vargen kan bli en valfråga. I Dalarna kräver Centerdistriktet vargjakt nu i en motion till stämman i juni. En av motionärerna bor i Furudal som fått en ny stor vargflock under året, precis som Ockelbo. Och vi vill ju att vargen ska få respekt för människan. Det kan bara ske på ett sätt, och det är att vi börjar jaga. Nu ryktas det om ännu en förringning på 8 valpar. Då har vi alltså 9 då som går förut. Det blir 17 individer. Och det orkar vi inte bära. Ja, vargarna kan få många valpar. Men vargarna dör också. I Glasskogen har en av sändarvargarna försvunnit. Sven-Olof som varje vecka flygpejlar varg och lo åt forskarna fångar upp signalen från en skogssjö. Kustbevakningens dykare kallas in och hittar vargen som troligen drunknade på vårisen. Bönderna i Åtorp sörjer inte sina försvunna vargar. De tycker försommaren är behaglig. Nu är det lugnt. Nu har vi inte fått några rapporter på flera månader nästan, kan vi säga. Det är väl någon som har sett någon strövarg då, men inte något stationärt, inte som har ställt till något större problem. Inte. Nu tycker jag att det kommer ner på en rimlig nivå igen då. Gunnar ser likheter mellan Ockelbo nu och Åtorp för 2 år sedan. Först blir det ett chocktillstånd och sen tar man tag i saker. Man ordnar lite möten, man bearbetar politiker och försöker att få påverka sin situation. Det är ju ett naturligt sätt. Och så kommer det nog
Allt eftersom vargen sprider sig över Sverige så kommer det bli samma mönster. Och sen hade vi ju tv här att vargen försvann så pass mycket då. Ja, djurägarna i Åtorp tycker att det var tur att skabben slog till. Det gav dem ett friår 2002. Elisabeth Durier slipper se färska vargspår när hon rider ut i skogen. Hennes man Erik har hittat skelettet av en älg, men den blev slagen för ett bra tag sedan. Och nya tecken på vargens närvaro är det ont om. Lugnt i Åtorp, men på andra håll blir sommaren dramatisk. Vaste skogar, fjällen i sky, hörs berättas om hur gammal nytt. Om blickstrande ögon du aldrig kan fly, så bevara vår stad och by. Var är vargen, var är vargen, du tror du var död. Var är vargen, var är vargen. Korna tycks i alla fall få vara i fred. Tills det händer saker i södra Värmland. Ja, jag var uppe på morgonen och då skulle jag gå till tjurarna som var där borta med kross. Det brukar jag göra varje morgon. Då såg jag att en hel låg och de andra gick upp och beta. Men jag tänkte inte så mycket på det då. Men jag var inne åt frukost och sen gick jag ut igen och då låg den på samma ställe. Och då gick jag hit och såg den här bedrövelsen. Jag blev alldeles skräckslagen. Jag tänkte att det inte är sant. Men ändå var det ju det. Det var en särskild känsla. För jag är fäst vid djura. Jag kände någon slags sorg och ilska och allting. Det var förskräckligt. Ja, jag tyckte inte om vargen förut. Men ändå mindre nu. Naturvårdsverket ger bönderna tillstånd att skjuta vargen om den går till nytt angrepp. Det pågår en annan sorts vargjakt i Värmland också, dessa kvällar. Turister ute på vargpejling. 9 av 10 är svenskar. Men intresset är stort hos tyskar och holländare. Because we don't have any wild animals at all in Holland, but the wolf and also the loer is yeah, I'm very interested in those animals. Det har blivit september och på gårdarna runt Åtorp är stämningen återhållet lättad efter en lugn sommar. Hannen är ju kvar och rapporten är att det var en av hennes, eller deras ungar då, som fortfarande följde hannen i spåren. Och de kan bilda ett par, men det blev ingen ny kull i år. Om det nu trots allt skulle ha varit en föryngring i sommar, vad säger du då? Ja, det finns ju ingen som tyder på det. Det är ju så pass tätt befolkat här och så mycket folk som har rört sig i naturen så att de skulle ju ha träffat på de här föryngringarna. Men historien ska vända en gång till. En av spårarna har upplevt något helt oväntat när han lyssnade på ylande från hanen och en varg till. Då hördes det ju valpyl ihop med de vuxna. Och sen har de också varit ner från Grims här. Så för att vi konstaterade för en vecka sedan att nu är det föryngring här. Uppe i Furudal finns vargarna kvar och de har åtminstone några vänner. En av dem tog de här bilderna. Men någon stor fråga i valrörelsen verkar vargen ändå inte bli, trots Dalacenterns försök. Det är Maud Olofssons och inte vargens ansikte som möter på affischerna. Motionen blev ju inte tagen med hull och hår precis, även om inte den varit förkastad heller. Så att det är väl inte så konstigt att man inte centralt har tryckt upp affischer som står varje jakt på. Sommaren har definitivt övergått i höst. Men för vargarna spelar almanackan ingen roll. Flocken slår en älg var fjärde eller femte dag året runt.
Jägarna får vänta till andra veckan i oktober. Det gäller jaktlagen i Åtorp och det gäller Inge Östlund och hans vänner i Furudal. I Dalarna är det vinter vid älgjaktspremiären. Snön överraskar också björnarna som inte hunnit gå i det. I Åtorp är det nästan brittsommar. Jaktlaget samlas som vanligt i bygdegården dag för dag. Jag hälsar er välkomna till ett nytt jaktår. Vi har licensjakt slagats ihop med Fågelåsen, Källsbo och Vårbo till ett större område då, som jag sökt licens. Så vi har 19 älgar då, som vi ska dela upp emellan oss här. Samma kväll i Degerfors, Sven-Olof och Anita åker ut och nattpejlar för att kunna läsa in färsk information på vargtelefonen åt jägarna till älgpremiären. Vart det läger hos dig? Ja. Det var väldigt häftigt här. Ja, han vart nog rädd. Han vart rädd. De hittar vargen några kilometer norr om Åtorpslagets jaktmark. Det vore ta ett noggrannare läge sen. Från andra vägen där. Välkommen till Jägarförbundets och vargprojektets vargtelefon för Laxöreviret. Sända försedd varg har pejlats den 14 oktober klockan 06.00 i ruta 5642. Välkommen åter. Nej, 5642. Jag tror att det inte var någon varg med här. Gunnar Bergstedts son Martin har dragit pass nummer 6 i lottningen. Nu har drevkedjan kommit igång. Vargarna i Furudal saknar sändare. Här vet ingen var de kan dyka upp. Drevkedjan passerar. Det blev ingen älg för Martin den här gången. Andra hade bättre lycka. Men inte i Furudal. Stämningen är uppåt i Åtorp när eftermiddagens pass ska lottas ut. 3, 4, 5, 6, 7. En bomsäng då. I Furudal ser de inga älgar, men väl vargar. Jag såg direkt att det var en varg. Så jag tog upp bössa och tog stöd och tittade på genom kikarsiktet på 5 gånger så jag skulle få en riktigt nära. Enastående fint djur. Det är otroligt att se. Det är det ju. De är jätte... Oh, inte. Ja, men... Man vill ju inte ha dem så nära. Nej, jag tycker inte det tillhör jakt. Det är det jakten som jag... Mm. Det är väl så att det är jordbruksbygden här nere i kanten som trar hit älgen då. Så att de har ju alltid gott om mat då. 45 älgar per år sumpan igår. Det är ju dödssynd att släppa en varg förbi. Det var det ingen som sa det när vi började på morgonen. Visst, allihop säger jag kanske att de tycker att de vill ha vargen, men inte här då. Det är ju så. Och om det inte blir jakt då? Kommer ni och andra dalajägare att ta saken i egna händer? Ja, risken finns väl. Det är tragiskt. Det blir den sämsta älgjakten i modern tid. Sen minst 50 år tillbaks. Med tanke på hur många vargar vi har sett tidigare i veckan så är det inte så jävla konstigt. 36 kom. Sett något färskt. Ja, vi ser ett rådjur här. Klart slut. Här hänger de.
Så här ser det ut efter 4 dagars jakt med rejält med varg på markerna. Helt sterilt. I Hasselforsreviret är det gott om älg också efter jakten. Och det var det även innan skabben slog till. Lite färre kalvar, men lika mycket vuxen älg trots vargflocken. Harspår är det gott om i Åtorp när vintern kommer. Men ska snön också bekräfta att det är en ny vargflock på gång? Jag bedömer ju att ja, minst en varp är det ju. Ganska säkert 2 också som jag bedömer av de där 4 spåren vi har. 2 år har gått sedan det upprörda mötet i Åtorp. Bönderna jobbar med sin skog under vintern som de brukar. Livet i bygden går sin gilla gång. Vargexplosionen kom av sig. Några stora olyckor har inte drabbat byn. Har ortsborna efterhand lärt sig att leva med vargen? Ja, man får ju anpassa sig efter situationen som uppstått. Det är ju väl så, men att riktigt acceptera har vi väl inte gjort då. Har din syn på vargens närvaro förändrats under de här åren? Nej, det har inte gjort. Jag trodde att man skulle kunna lära sig leva med vargen. Men det är väl ingen som har visat något större intresse att lära oss som på ortsbefolkning eller att vi har fått hjälp med att behandla vår oro. Och det har nonchalerats. Minns du själv hur dina tankar gick för drygt 2 år sedan? Ja, det var ju den här frustrationen som man kände. Och den har väl försvunnit då. Man tänker väl lite mer konkret då, eller kreativt hur man ska anpassa sig och man ska kunna anpassa omgivningen då till den här nya situationen som uppstått med vargen. Fortfarande är ju vargen ett väldigt farligt djur. Den kan ju döda en människa. Att vargarna själva lever farligt är uppenbart. Vid jul möter ännu en av sändarvargarna från Glasskogen sitt öde. Strax efter midnatt sköt en av dem vad han trodde var en räv men som senare visade sig vara en varg. Här fanns på försommaren ett radiosändare försett vargpar med minst 2 valpar. Idag är de alla försvunna. I januari startar åklagaren hela 5 förundersökningar om olaga jakt på varg i Dalarna. I Furudal finns i alla fall vargarna kvar fortfarande. Och de är många. Det bekräftar Rovdjursföreningens spårningar i början av januari. Vi har spårat 11 stycken, än så länge. Det är rekord i Sverige, i modern tid kan vi säga. Ni höll på att skoja om det där och häcklade kompisarna som hade sett varg utan att skjuta. Men på andra håll så har ju, jag vet, sändare har tystnat i samband med eljakten och sådär. Ja, det är väl mindre lag de tycker att vi var för ett stort lag då, som törs väl inte. Det är inte realistiskt att tro att vi kommer att få utrota någon varg i Sverige på överskådlig tid. Mm. Och då måste man ju liksom jobba efter det. Ja, man blir knappast stämplad som någon superbrottsling i bygden om man skulle plocka bort en varg. Nej, det ses väl som positivt i sådana fall. De som plockar bort dem. Tjuvjägarna tycks ha lärt sig konsten, för vargens ökning har kommit av sig. Därmed sätter de krokben för alla hedliga jägare som vill ha legal jakt på varg. I 2 år har Hasselforshanen varit osynlig medan hans familj gått under. Nu har han fått en ny sändare om halsen. Av en sort som inte ska gå att tjuvpejla. Ett besked har han redan givit dem som samlats vid märkningsplatsen. Det är ju det som har sett honom och talat om för oss att den har varit bra, fin i pälsen.
Men ändå så vet man ju inte. Man vill ju se själv. Och han var ju fin. Sjukdom och tjuvjakt kräver sina offer. Men vargen har nog kommit för att stanna. Också till Åtorp. Jag tror att vanan innebär en hel del. Att vi vänjer oss vid att han överhuvudtaget finns där. Att han passerar våra spår. Att vi, ja, jägaren måste dela med sig lite grann. Och sen tror jag rädslan och avkling i takt med att det inte har hänt någonting allvarligt med folk.